I ett videoklipp från ett framträdande i invandrargettot Skäggetorp i Linköping för ett par veckor sedan hörs Vänsterpartiets rättspolitiska talesperson Linda Snecker rikta sig till publiken och säga: vi har partier som vill tvång som händer på era tvååringar om de inte pratar perfekt svenska. Idén om att svenska myndigheter med tvång skulle ta invandrares barn är inte ny, utan en konspirationsteori som florerat under en tid bland invandrare och som även spridits på arabisktalande konton i sociala medier internationellt. Bakgrunden till Linda Sneckers påstående är ett förslag från Liberalerna om att tvååringar som inte går i förskola ska språktestas. Pratar barnet inte tillräckligt bra svenska ska språkförskola erbjudas avgiftsfritt. Företrädare för det islamistiska partiet Nyans har också, likt Linda Snecker, lyft konspirationsteorin om att invandrarbarn tvångsomhändertas av svenska myndigheter. Efter att videoklippet med Snecker har spridits på sociala medier har Linda hamnat i blåsväder och sågas ordentligt. En av dem som kommenterar är Göteborgs-Postens politiska chefredaktör Adam Svejman, och han skriver, och jag citerar: kom ihåg det här, ni hör ord som anständighet, humanism eller god ton yttras lite vädjande i politiska sammanhang från samma människor. Slutcitat. En annan som kommenterar skriver: ren och skär, det vill säga smutsig och mörk uppvigling. Och en till användare konstaterar att Linda Snecker utsätter indirekt vanliga socialarbetare för fara. Slutcitat. Riks har sökt Linda Snecker för en kommentar.